Så det är lite grann konceptet att vi, vi lär ut på 5 dagar väldigt intensivt olika tekniker för att kunna bygga ett helt hus på egen hand sen. Här har vi då det som kunderna vill ha mest nu för tiden, ett stort jävla bygge med 3 axlar på en trailer från Tuna Trailer i Borlänge. Och det är 420 högt från mark. Och jäklar, det är precis att det är. Eller det blir, ska vi tänka om, jag tror det är 4 från mark, så att när det står på en låglastande lastbilstrailer så kommer man upp i 420. Mm. Ja, det borde väl vara så va, men... Viadukter och annat. 4:30 tror jag vi hamnade på i verkligheten förra gången när det var på lastbilen. Mm. Så de här fraktas ju ofta ganska långt och då kör man lastbil. Mm. Det kostar en frakt från 20 000 år. Jag kollade upp den. Det var inte så många som är. Naturreservat här uppe som vi tog ner i vintras. Det är stående torrt. Mm. Så att när man tar ner det så är det ju redan i princip färdigtorkat. Så det här är skadat av granbark? Ja, i princip allt. Även konstruktionsvirket är från barkborreträd. Och hur utvecklas det så att säga då med tiden att använda det virket? Eller hur sågar man bort? Effekten blir ju en väldigt lättviktig, luftig granpanel. Jag skulle säga passar perfekt till tiny house. Mm. För att det väger så lite. Mm. Och sen skivar vi det ganska tunt i det här fallet. Vi kallar det tvåvarvsplank för att det är 2 varv på sågverket. Mm. Men den går inte så djup granbarkborren att den går liksom inte genom hela trädet. Den går bara på ytan. Ja. Sen finns det andra som kan borra sig in i trä, men det hoppas vi slippa. Så de som, ni tar ändå det som är helt, inte har börjat få hål? Ja, vi får sortera bort det som har de värsta sprickorna. Ja. Mm. Och det blir då, det är ganska kul för att allting blir någonting bra. Så här blir, vi gör biokol i den där silverbaljan där. Mm. Och sen... Biokol! Det ligger här. Yes. Och... Så laddar vi det. Är det min eget urin eller blandar ni med något annat? Nej. Det här är ju goda grejer. Så det här blir alltså cirkulärt på ett extremt långsiktigt uppbyggande sätt. Det bara känns så inkopplat allting. Ja, gud ja. Allt spill går direkt till det här som blir jordförbättring i 1000 år. Mm. Det känns bra att ha lite byggspill. Näringsbomber. Ja, och det kom ju där uppifrån kullen och så hamnade det här i jorden. Det är väldigt lokalt. Mm. Sen har vi en liten återvinningsbutik här nästan, men vi återvinner med de flesta fönster och dörrar. Mm. Så när jag är ute och handlar i Borlänge till exempel, där har de Dala återbyggde på. Mm. Som är väldigt trevlig handelsplats för såna här begagnade grejer. Ja, vad sa du hette? Dala. Återbruk depå, tror jag. Dalarnas. Det är bra att ha med i. Ja. Så det här är nu obehandlat. Och vi har det äldsta huset vi har byggt som är obehandlat. Det är 10 år nu. Mm. Och då ser det ut lite som hönshuset där borta. Det blir jämngrått. Så det är inte behandlat med kärl eller något? Det som... Jag har förstått är att solen kommer och med sina UV-strålar bränner bort en liten yta som i sig blir ett skydd. Mm. Så låta solen måla åt den tycker jag är trevligt. Och sen om man verkligen vill behandla det, vilket kan vara smart, särskilt med granbarkborreträd, då skulle jag välja någon slags kärrfärg, råslagsmahogny eller... Mm. Ja, hur är det med timmerhus? Är det också så där att man bara lämnar dem som de är, eller brukar man behandla dem också? Det beror på lite vilket kvalitet och hur utsatt det är. Mm. Tiny House är ganska utsatt för man kan inte ha så mycket utstick på grund av alla begränsningar. Mm. Så om man hade större utstick, då hade det känts säkrare att ha det obehandlat. Mm.